SNTV står på Skogskyrkogården i Enskede i södra Stockholm. Här har sprinterstjärnan Linda Haglund precis blivit begraven. Det var en ljus och fin begravning. Vänner fanns på plats som man Eva Karlsson, Kjell Isaksson, hennes bror Jimmy Haglund. Ulf Eklund, tidigare generalsekreterare i Friidrottsförbundet, höll ett väldigt varmt och fint tal. Ulf Eklund, tidigare generalsekreterare i Svenska Friidrottsförbundet, 22 år. Hur minns du Linda som mest? Ja, jag har så många minnen av Linda så det är svårt att välja ut något. Men det var kanske två saker. Inom museum i München 76 när hon tog guld. Och OS-finalen i Moskva 1980. Det var ett fint tal inne i kyrkan på hennes begravning. Var det svårt? Ja, det är ju inte det lättaste tillfället att hålla tal vid. Och jag är inte så van vid att tala vid begravningar. Men ja, det gick ju. Beskriv Linda som person. Hur var hon? Linda var en för det mesta glad, positiv människa. Full av esprit och många idéer som hon gärna ringde och bollade med mig. Ibland var det bra idéer, ibland var det mindre bra. Men det hände alltid saker runt henne. Hur känner du en sån här dag, en sorgens dag? Ja, vi har ju varit nära vänner i 40 år. Så det är klart att det är svårt att skiljas från någon som man har varit så nära så länge. Kjell Isaksson, gamle världsrekordhållaren från 72 i stavhopp. Hur minns du Linda Haglund som bäst? Ja, vi tävlade ju jättemycket på den tiden tillsammans. Hon var ju ganska ung när hon var i landslaget. Hon var ju bara 15-16 år. Så hon var ju med på alla tävlingar. Och vi tävlade ju, i Sverige på den tiden fanns det ju tävlingar överallt. Så att vi såg så hemskt mycket. Och jag kommer ihåg en gång, hon tävlade DN-galan i Stockholm. Och så skulle jag ge henne eller någonting sånt där. Och hon blev så arg på mig för det var bara 5 minuter till hennes start. Va? Så hon blev jätteirriterad för att jag störde henne i hennes uppladdning. Va? Så hon var hemskt fokuserad på det hon gjorde. Hur mycket kontakt hade ni efter karriären? Inte mycket kontakt hade vi inte. Men när jag åkte till USA och tränade så då vickade hon för mig ute i Haninge flera gånger. Så att det var den kontakten. Men då sågs vi ju inte, men vi hade liksom kontakt på det viset. Hur möttes du av beskedet? Jag var i bowlinghallen och bowlade och så var det någon som hade sett på text-tv där. Och så sa de att Linda Haglund hade dött och vi fattade ingenting. Det var en riktig chock helt enkelt. För att det kom så oväntat. För vi visste ju, man hade ju ingenting aning om att hon var dålig liksom. Jag känner en sån här dag, en sorgens dag. För att sätta ett avslut. Ja, det. Hon var ju så pass ung va, så att det känns inte bra inte. Så att hon var 60 år eller någonting sådär. Så att det är otäckt att när man bara får träffa så här under så här omständigheter, gamla landslagsfolk. Man lever en sån tid just nu. Anne-Eva Karlsson, du träffade Linda Haglund för första gången i över tonåren. Mm. Hur känner du en sån här dag, sorgens dag? Ja, det är ju tungt. Det är väldigt tungt för det. Ja, det kom ju verkligen som en chock allt det här, även om man visste att hon hade lite ont i ryggen. Men det var väldigt skönt att få det här avslutet. Och det jag uppskattar mest under begravningen här, det var ju Ulf Ekelund när han höll också sitt tal. För han vevde ju verkligen in Linda i sitt skal där, liksom så som hon var. Och man kände den här värmen. Och jag visste vilken värme de hade mellan varandra och väldigt bra kontakt. Ni var vänner i 40 år. Lång tid av vänskap. Berätta något ljust minne av Linda. Nej, men det är ju det här skojfriska jämt så här. Och ja, nej, jag har ju mina mormorhistorier, men det ska vi inte ta här. Det finns att läsa i boken. Men hon var ju lite så här rolig med det att försöka inte imponera på en gotlänning. För min mormor frågade ju Linda då när hon kom och hälsade på att hoppar du också höjdhopp? Nej, jag springer 100 och 200, sa Linda. Va? Så kort. När Anne-Eva springer, då springer hon till hav och vända. Så att, och det tyckte Linda var ju jäkligt roligt med det där. Så hon tänkte, försök inte att
imponera på en gotlänning liksom, utan det var en sån här rolig grej som ja, hon uppskattade. Ja, jag vet inte mer vad jag ska säga. Hur har tiden efter hennes död varit för dig som hennes bästa vänner? Nej, ja, men det har ju varit som ett bubbla. Det har ju varit ofattbart. Så det är inte förrän man liksom riktigt kommer hit och tar det här avslutet som man känner det. Och man får krama om Jon och hennes mamma då, och bror och så och känna. Nej, det är ändå väldigt ofattbart. Det är det.